alltså män klagar ganska ofta på att, att jag inte har riktigt stil. Och de har rätt mycket önskemål alltid om hur jag borde klä mig, för jag klär mig kanske inte riktigt som de skulle önska alltid. Jag är inte en kvinna med klass, men saken är den att det är ingen skillnad hur jag klär mig, så kommer jag alltid att skina klarare än typ 99% av alla jävla män jag någonsin träffar på här i närheten av Fjolträsk. Man skulle kunna tro att det här finns ingen jaktsäsong till exempel. Ändå så när jag stod i Coop igår så kände jag att det är nog tur liksom att jag har gul jacka och gult på mig liksom, för annars kommer de att skjuta mig liksom. Liksom safe att köra med varningsfärger liksom, för att män går fan klädda i jaktkläder alltså. Det är liksom hörselkåporna på, lite så här uppe på huvudet så. Det är liksom yllemössan ner, dragen för öronen. Det är liksom kamokläderna liksom. Gröne jägaren. Ja, men det är ju liksom. Det ser ut som en jävla jaktsäsong liksom. Jag sa det högt när jag stod i kön igår till kassan, så sa jag fan det är tur jag bär gult alltså. Så det är faktiskt en look som män kör. Den andra looken som är mera unisex är Fjolträsk-looken, och det är liksom tajta mörka jeans, och sen är där en blå så här tajt vadderad jacka, marinblå, och sen har man en sån här, inte en sån här då, utan en vanlig randig hand, sån halsduk som man knyter så. Så. Stockholmsknut. Liksom. Och till det så har man i ena handen en portfölj. Och, eller så har man påsvantar och så går man så här liksom. Som att mamma just har liksom dragit på dem eller någonting, så jag vet inte. Men alltså jag kanske går i en spark direkt med citroner på, men att det känns ändå lite mer logiskt liksom. Med tanke på att vi inte har någon liksom helg som ska skjutas. Utan eldkött finns i frysdisken på Coop liksom, om man vill ha, tror jag. Jag har lagat pastasoppa, kolla.